Mitt namn är Tom-Olof Redvall. Jag är Adde Nordin. Jonathan, Jonte, Axelsson, Sandström. Lestage. Matteus och Lestage. Jag heter Jonas Elensson. Hur börjar allt egentligen? Jag fick feeling och bara fan, det hade varit jävligt nice igår hemifrån Sundsdalen till Åre. Och åka fjällen. Och så frågade jag Tom om han var peppad. Ja, det var han ju förstås. Jag går gärna manpowered till mina äventyr. Och jag tycker att man kan ha jäkligt fett, ha det kul. Och det behöver inte ske på naturens bekostnad. Jag brukar åka runt med Tom på konstiga saker. Och så älskar jag att gå långa sträckor med tung packning. Och när Tom frågar om man vill bli med på någonting, då vet han att det kommer hända roliga grejer. Det är klart man är med. Man får ju både bli trött och åka snowboard. Vi är ju här primärt för att ha kul med ett nice gäng som vi tycker om att hänga med. Därför är vi här. Har du sovit gott? Vi har bestämt oss att inte får svara på det. Grabbarna har ju varit i tält här i natt. Tjena Jonas! Ja. Hallå! Här är han. Nu jävlar. Är det bara jag som känner att jag har så jävla mycket prylar? Jag tycker när jag packade så var det ingenting. Nej, men så tyckte jag också. På pulkan så är det hur mycket som helst. Ja, men du känner också lite. Alltså det är en sån här jävla pulka. Och källor om man har skrattat åt oss då, så kör leveranserna upp till fjällstationen. Vad är det för jävla nutt som tältar på skoterleden? Ja, det är bara jag. Elektriker, du vet. Ja, jävlar, du är sådär passig. Fan vad du är rutinerad. Jag ser rutinerad ut, men det är för att jag har lånat grejer utav Kalle. Bra gäng ändå. Jag har skrapat ihop. Kommer du toppa? Jag kommer. Det här kommer det superklyschet, det är resan upp, det är vägen dit som är, det är resan som är målet. Ja just det, det är resan som är målet. Säger vi efter 5 kilometer. Jag skulle göra 180 i de röda hoppen. Det var inte ens de stora hoppen. Nej, nej, det var de små hoppen. Framme på Haglöfs fjällstation. Första etappen, gått från Ljungdalen hit. Ska vi vara här någon dag och göra det bästa vi kan på skidor och snowboard. Och vad ska vi göra ikväll då? Dricka öl, men innan det ska vi göra ett kvällsåk i solnedgången hoppas jag. Det är toppen på första dagen. Jag tycker det är jäkligt bra gjort. Har ni varit inne i stugan eller? Stugare? Ja. Fan sitter jag här i hålet för? Hörde du Elias? Fan. Stugare. Alltså, jag gillar min grop ändå. Kan det vara i alla fall Jämtlands bästa grop. Droppa på 3, 2, 1, kör! Fixing my heels. De har varit med om någonting de första 24 timmarna på turen. Hoppas det ska hålla 5 dagar till bara.
Det var köttigt kan man säga. Gimorgon, gimorgon. Gimorgon, gimorgon. Det blir frukost. Gott. Vi ska gå upp dit och så ska vi åka ner och så ska vi gå upp och så ska vi åka ner och så ska vi gå upp och så ska vi åka ner tillbaka hit. Kommer snart tillbaka. Second day touring. Vi ska göra Nordtoppen, eventuellt Pilsbrännan och gå tillbaks. Nice and hello. Men kolla dagen. What's up? Vi är på Haglöfs sol och har hittat... Ja, jag är lite överraskad. Alltså, det är ganska jävla fett face här. Lite fin i magen. Hittar vi fett! Bra på vårt tre. Fetaste åkern i Jämtland skulle jag säga faktiskt. I perfekt snö också. Och nu ska vi dit. Det är nära. Jag ska skriva. Och 500 höjdmeter till lilla vi. Fan, undrar hur mycket vi har gått. En fantastisk dag. Kört Haglöfs Nordtopp och Fredrikstolen. Nu känns det i benen. Nu är det dags att gå tillbaka till stugan. Nu byter vi station. Då kan vi gå igen. 25K, 2000 höjdmeter igår. Så idag kör vi 21K i motvind med tunga pulker istället. Det var typ tungt att gå ner till toan. Skojar va? Fast knappt va? Nej, jag vill inte erkänna för mig själv.
Jävlar! Nu kommer upp för spacken och motvinden. Ja. Det är nu vi får smaka. Mm. Okay. Det känns som att det är någonting som är löst. Jag vet inte om det är gipset eller om det är benet liksom. Ja. Jag kommer halvvägs. Det är motvind. Det är ganska rough. Men snart har vi fan gjort den här grejen. Knappt jobbigt. Det borde vi göra om. Snarast. Det är jobbigaste jag har gjort. Någonsin. Gick in i väggen i uppförsbacken där. Du går ju med och flinade. Säg inte till någon att det är tjusklauden den här. Jag lovar. Ska vi gå och kolla upp tempel där någon? Ja, jag tycker det. I agree. Ja, vi håller på att planera dagen. Det är rätt styggt väder idag. Planen från början var att köra SRN-an. Just nu så är det alldeles för dåligt väder. Så vi försöker komma på en plan B. Får se vad det blir, men det lutar mot temperrännan. Pratar du för högt nu igen, Ander? Ja, vi dummar oss för högt. Ni får börja om. Klipp bort det. Dag 3 på Sylarna. Fortfarande dåligt väder. Typ sämst väder hittills. Vi har väntat på en väderlucka. Den kommer inte. Den har skjutits upp. Så nu har vi bestämt oss att vi går ner till Storvå. Försöker åka där istället. Vad är det för pulkjävel ska man ha? Fuck. Det kändes så jävla lätt. Nu är vi back, Sylarna. Det är ändå jag tänker. Ja, fan. Jag ska göra något annat. 2001 kommer det också. Nu ska jag göra det själv. Hon har aldrig åt den. Min turka är ju därför att jag har fru. Nej, det här kommer inte vara alls. En tid inte ens.
Hur mår du idag? Jag är lite sliten idag. Det kan man lugnt säga. Men det är sista dagen, så nu är det bara power through. Idag ska vi upp och köra Travers. Det kommer bli rubber-dub. Nu ska inte jag störa dig längre, för nu ska jag gå och packa. Fy fan, vad skönt, Elias. Dra åt helvete. Jag skojar, jag gillar dig, Elias. Du stör inte mig. Jag gillar dig också. Fast du har en sån här stor lins i mitt face. Hur känns det, Jonte? Det är fan våran jävla tur det här, alltså. Väder, väder, väder! Jag börjar vänja sig över den här känslan. Vänden har blivit bara bättre och bättre, kan man inte säga i alla fall. Utan det har mycket blivit sämre och bättre. Bara åkte här istället. Classic helt Tom. Jävla dritingssjuk. Ja. Tycker det är kul med rep och grejer med grejer och sånt. Vi gör ju den här grejen. Det är mycket roligare. Fan vad nöjd du var där. Du siktade rätt in i väggen. Ja, men jag droppar väl där. Boom. Vilken snö det var. Ja, det är helt vansinnigt snö. Det är sjukt. Jag har typ aldrig åkt så här bra. Nej, det var det sjukt. Alltså, det kändes ut som att jag tappade balansen. Att jag vet inte vart jag ska lägga balansen. Hur åker man puder? Ja, det var det här. Nosen åkte ner och bara, fan. Det är mjukt här. Oh, det är den bästa snön jag åkte så här. Ja. Helt fy klar. Fan. Det här är nog bästa den här säsongen, tror jag. Det var ju sista dagen på vår resa genom Jämtlandsfjällen. Storvån stängde idag och vi gav oss ut. Det var riktigt shitfuck. Det var stormat, blåst. Förväntningarna var väl på botten typ. Sen droppade vi in här på näbbrännan bakom oss. Och först rollen var det ganska isigt och sen kom vi ner och så var det den bästa snön vi har åkt på hela säsongen. Vi bara, vad är det här? Och alla var ganska stokade, men vi måste gå upp en gång till. Vi var ju här för att köra Travers. Och inte bara för att sikten var så dåligt, men vi bara, nej, vi måste upp. Fortsatte, gick hela vägen runt. Och snön ner var, jag ska säga, mitt bästa åk i år. Garanterat. På 2 år kanske till och med. Så jäkla kul att få göra den här grejen med sina vänner. Och det är väl därför vi gör det. Älskar det. Kunna leva på den här resan länge till, alltså. Nu går vi och äter pizza. Nu lägger vi ner. Då drar vi hem och nygräddar pizza.
Vad fan tog Jonas vägen? Kommer fram nu då? Ja visst va. Ja. Ando Matte. Kärpas. Två pers. Fem pulker eller? Ja, vi fixar det där. Jäkligt gött gäng med oss. Elias Lundh kommer filma. Jonas Willensson, splitboard. All Mountain Guide, Jonte Axelsson. Göteborgaren, Abner Novin. Och The Wild Ginger, Matteus Lissart. Om du kör ett beat så kan jag köra en rap. Hej, jag heter Adde, du kan kalla mig för Badde 1 och 2. Nu måste jag gå. Det var inte svindra, men det var... Vi är lugna på fjällen, det är inget kunstigt för oss kärpas. Vi är vanliga, vana vid fjällmiljö. Adde, han är född uppe på en sån här topp. Ungefär. Jag är tillbaka i Högsta berg, vad är det? 2 meter över havet. Det är spetsen här uppe, det är Fäskekörkan. Det är finast att räkna i hela Göteborg. Så har vi Matte och han kommer ha varit ute och trålat hela natten. Tjaka, bro! Tom, visa hur man gör tjaka. Då ska man ut på det här jävla goa igen då. Så hjälper du någon med människor? Nej fan, det är Jonas som drar mig. Det är jag som hjälper. Nej men, nu är vi... Tagning! Sorry, jag ska vara tyst. Hur känns dansskorna, Tom? Det är det värsta jag har varit med om. Titta var de finns här och njuter bara, fan vad gött och skön att åka såhär. Men någon skulle liksom känna min känsla skulle de liksom aldrig såhär utsätta sig för. This is powder. A big crystal powder. Woohoo! Tom Oliver Hedal här, Jonas Willensson, Matteus Lestage, Adde Nordin, Jonte Axelsson Sandström.